Ja, hej och välkomna till Nils Tore om schizofreni. Det är jag som är Nils Tore Krusenblad och jag försöker göra en serie om fem vaddar som handlar om schizofreni. Så jag har gjort två stycken vaddar. Den första handlade om vad jag har rätt enligt lag att säga. Den andra handlade om vad jag har rätt enligt moralen att säga. Det här är den tredje vadden. Och jag tänkte att den här skulle handla om organisering. Närmare bestämt hur vi patienter, vi brukare, organiserar oss. Jag tänker, innan jag kom in i psykiatrin, jag kom in i psykiatrin 1982, det var då jag fick kontakt med psykiatrin. Och innan dess kände jag ju till RSMH, Riksförbundet för social och mental hälsa. På ett annat sätt än nu, då kunde RSMH skriva i till exempel Svenska Dagbladet. De kunde skriva debattartiklar i Svenska Dagbladet. Och det var inte så svårt att hitta. Sedan när jag kom in då i psykiatrin 82 så var det först och främst Fountain House Stockholm jag vände mig till. Jag varit intagen på Långbro mentalsjukhus som ligger i Fruängen. Och när jag då var intagen på Långbro kom det en skötare och gav mig telefonnumret till Fountain House Stockholm. Och Fountain House är en organisation, man kan säga ett system av klubbhus som startade på 40-talet i New York. Så på 40-talet i New York, strax efter andra världskriget, startade Fountain House New York. Och det var en grupp psykpatienter som kom från sjukhuset där i New York. Och de gick tillsammans för att hjälpa varandra till bostad och arbete. Sedan efter ett tag fick de ett klubbhus som hade en springbrunn på bakgården. Och därför kallade de det då Fountain House då. Fontänhuset kan man säga. Och det var också en socialarbetare som anställdes. Och sedan växte rörelsen. Rörelsen växte i USA och blev den officiella eftervårdsformen i USA. Här i Sverige kom den 1980. Det var en kurator som hette Lisa Asklund som tog idén till Sverige. Och det var första gången Fountain House kom utanför USA. Så det var omkring 1980 som Fountain House Stockholm grundades på Götgatsbacken. Götgatsbacken ligger då på Södermalm, inte långt ifrån Slussen. Inte långt ifrån Slussen på Södermalm. Och Fountain House Stockholm då var under uppbyggnad, så när jag kom dit 1983 så var hela byggnaden inte riktigt inredd. Så vi hade en renoveringsgrupp som arbetade med att ställa i ordning själva huset. Det var ett kulturminnesmärke. Själva huset var ett kulturhus, ett kulturminnesmärke. Och Fountain House Stockholm finns kvar där fortfarande. Fountain House Stockholm finns kvar där fortfarande. Och rörelsen med fontänhus har spritt sig över Sverige och även i andra länder. Utan att jag vet så mycket så har det ju då funnits sådan verksamhet i Polen. Och det har också funnits i arabvärlden. Så det är en del av organiseringen att här då har man då en mötesplats som inte är en institution. Det är inte en institution och medlemmarna då som vi kallas
är mycket mer delaktiga. Man har möten, man har ofta möten där medlemmarna får yttra sig. Och på 15 här Stockholm så började vi också med ett medlemsråd. Ett medlemsråd, ett råd för bara medlemmar. Sen är det klart, när det gäller psykiatrin har vi då ofta då svårt att samordna oss, att organisera oss. Att på så vis talas vid i grupp då, utan att det är någon frisk som är med och håller i trådarna. Och de problemen finns ju. Vissa problem som vi har, om man säger vi brukare, vi patienter inom psykiatrin, har ju vissa problem som är jämförbara med andra människors problem. Ungefär som att det kan vara två personer som inte tål varandra av personliga orsaker. Ingen vet riktigt varför de inte tål varandra. Det bara är så. Så, men återigen, jag började på Fountain House 1983 då. Och där gick jag kontinuerligt till 1989. 1983 till 1989 gick jag på Fountain House. Och det var ju en fördel att kunna gå där. Jag arbetstränade. Och på så vis då fick jag högre sjukersättning. Och jag fick också möjligheten att arbetsträna på Postverket. Där jag då hade jobbat innan jag kom in i psykiatrin. Så jag kunde arbeta då. Jag kunde arbetsträna på Stockholm Tomteboda heter det. Sedan då 1989 kom jag in i en ny psykos. Och sedan dess har jag aldrig riktigt hittat tillbaka till Fountain House. Även om jag vet var det ligger rent geografiskt. RSMA fick jag kontakt med senare. Det var en kurator, min kontaktperson på Långbro, som tipsade mig om RSMH. Och jag kom med i en grupp som hette RSMH Emma då. Den hade lokaler i Hökarängen. Hökarängen är en förort söder om Södermalm. Och jag började där på RSM och Emma. Och det var ju så jag fick fysisk kontakt med RSMH. Tidigare hade jag bara läst om dem i Svenska Dagbladet. RSM och Emma-gruppen började med fyra stycken socialarbetare. Och det finns också en bok om Emma-gruppen. Som är skriven av en man som heter Alain Topor då. Och han skrev en bok om den Emma-gruppen. Och jag tror han gick så långt som han kallade Emma-gruppen då. Emma en studie i brott då. Så han gick så långt, han var lite ironisk. Men de var nyskapande, de hade kontroversiella metoder. Och alltsammans gick väl ut på att vi brukare skulle ha en större frihet. Det handlade mycket om demokrati. Sedan då har jag varit med i andra RSMA-föreningar. Som till exempel Solbergagården. Solbergagården som ligger i Solberga i Älvsjö. Älvsjö är också en förort till Stockholm. Den ligger mer sydväst. Den ligger mer i Stockholm sydväst om man säger. Och där i Solbergagården, det var en gammal prästgård. Där RSM har hyrt ut sig. Sedan har jag varit i andra RSM-föreningar. Jag kom också med i RSM och Söder. RSM och Söder som hade en lokal på Södermalm. Och det finns flera olika RSM-föreningar. Men jag kan säga då. RSM då växte då
och det blev fler och fler och fick folkrörelsestatus. Men sedan då när vi började registrera medlemmarna och lägga upp medlemsregister så började medlemsantalet sjunka då. Jag tror det är dags för mig att sätta punkt här. Så jag tackar för mig och jag ber att få återkomma. Hoppas jag inte tråkade ut er för mycket. Jag kan själv tycka det här temat, organiseringen av brukare, hur vi brukar det, är intressant. Och det har väl också att göra med en större frihet. Från början när jag kom in i psykiatrin så var det väldigt många olika personer som då var intagna samtidigt och som var väldigt olika varann och på så vis inte hade valt varandra. Nu så är friheten mycket större. Tack för mig.